Ja, vad roligt att vara här. Tack så jättemycket för inbjudan. Jag har ju hållit på med miljöfrågor sedan slutet av 80-talet. När jag var 15 år så började jag engagera mig för miljön. Och jag tänkte prata på temat det är lätt att tro att det är svårt. Fast sen så kom jag in här och så tänkte jag att jag kanske ska prata om det utifrån ett annat perspektiv. Det här med att miljörörelsen har blivit insläppt i de fina salongerna. Så jag tänkte kanske att jag försöker hålla båda de bollarna i luften. Vi hörde i det här inslaget ifrån Domsjö att de här hårda miljökraven blev en konkurrensfördel, berättade Ronny. Jag tycker att det är en intressant historia därför att den gäller på ganska många andra områden också. Men det är ju väldigt lätt att tro att det är svårt. Och om vi tittar 20 år tillbaka i tiden, slutet av 90-talet, då höll vi som bäst på att slå fast de svenska miljömålen. Vissa av dem har visat sig på riktigt att de var svåra att nå. Medan en del annat har visat sig varit betydligt enklare än vad vi faktiskt trodde. Och där tänker jag att vi ska titta lite grann på just klimatfrågan som har varit en av de frågor som har varit mest heta på miljöområdet under de senaste 10-15 åren. För i slutet av 90-talet så skulle vi slå fast svenska klimatmål för 2010. Då hade man den här Kyoto-konferensen, en av de här FN-mötena om klimatet, där man hade kommit överens om det som kallas Kyoto-protokollet. Och då hade Europa, eller EU, tagit på sig att man skulle minska utsläppen med -8% fram till 2010 jämfört med 1990 års nivå. Det var ett rätt så ambitiöst åtagande i det här avtalet. Genomsnittet som lovades av länderna som deltog låg på 5,2% minus. När vi diskuterar den här frågan i Sverige så tyckte man att det här var alldeles för ambitiöst. Det skulle haverera hela den svenska samhällsekonomin. Företagen skulle flytta utomlands, det skulle inte gå att resa. Och överhuvudtaget så skulle det bli en ekonomisk katastrof om vi satte så ambitiösa mål. Vi hade en förhandling mellan Miljöpartiet, Socialdemokraterna och Vänsterpartiet som slutade med att Sverige bestämde sig för att sätta målet på -2. Det var ambitiöst jämfört med vad EU tvingade oss till. För EU, enligt EUs bördefördelning inbördes mellan länderna så skulle vi kunna ha rätt att till och med öka våra utsläpp lite grann. Men vi bestämde oss för att vi skulle minska dem och då tyckte man att det här var ambitiöst. Miljöpartiet protesterade lite mot det då och sa nej, vi kan inte lägga oss så lågt. Vi måste lägga oss på en mer ambitiös nivå. Jag tror att vi nämnde -10. När vi sen kom till 2010 så hade Sverige utsläpp minskat med 13% jämfört med 1990. Och det berodde inte på att ingen längre bodde på landsbygden eller att ingen kunde köra bil eller att all industri hade flyttat utomlands. Visst har det varit utmaningar för en del industrin. Det har också varit utmaningar för den svenska landsbygden. Men de har inte huvudsakligen berott på våra minskade utsläpp. Utan de har kommit på helt andra områden. Och jag vet inte, har ni lidit? Sveriges ekonomi har ju gått relativt bra får man ändå säga under de här åren samtidigt som utsläppen har minskat. Sverige lyfts ofta fram även som ett land i världen där man faktiskt kan se att det går att ha en ekonomisk tillväxt samtidigt som man minskar utsläppen kraftigt av växthusgaser. Och det här är ju, tycker jag, det är bara ett av väldigt många olika exempel där det har visat sig mycket lättare att ställa om än vad vi har trott. Detsamma gäller andelen förnybar energi där Sverige har satt upp mål som man överträffade 7 år innan de ens skulle vara uppfyllda. Tittar man på EUs mål till 2020 så kan man se att de har också redan uppfyllts. När vi tittar på förnybar energi i transportsektorn, alltså biodrivmedel, lite det som pratades om här kopplat till bioekonomin, så har vi krav på oss att vi ska ha 10% till 2020. Med de sätten att mäta som man använder i EU så ligger vi idag mellan 25 och 30%. I praktiken ligger vi på strax över 20
men man dubbelräknar vissa för att man vill uppmuntra produktion av särskilt effektiva och miljöbra biodrivmedel. Så på punkt efter punkt efter punkt så har det ju visat sig att det faktiskt går att nå mycket längre än vad man tror. Utan att det för den skull hotar vår konkurrenskraft och vår ekonomi. Och det här är ju också intressant för att när det lyfts fram sådana här exempel ur historien. Man tittar på, vi tar det här med klorblekningen som också var en aktuell fråga här. Om man tar det med klorblekningen så responsen på kritiken mot klorblekning från industrin, den var, det går inte. Det finns inget annat sätt. Det finns inte några alternativ. Om ni ställer de här kraven på oss så är vi tvungna att lägga ner och flytta till ett land där vi får använda de här metoderna. Ingen kommer att vilja köpa våra produkter annars. Sen gick man ändå in med politiska krav. Jag har inget ansvar för det. Det är inte något skryt från min sida. Det var säkert Socialdemokraterna som gjorde det här då på den tiden. Pådrivna av en ganska stark opinion. Så gick man in och så ställde man hårdare krav. Man gav en viss övergångsperiod för omställningen. 10 år senare hade utsläppen minskat med 99%. Från att ha varit fullständigt omöjligt, det finns inga alternativ, vi kommer tvingas flytta utomlands, till att man hade minskat utsläppen med 99%, så gick det 10 år. Ta det här med frioner som anses vara den mest effektiva internationella överenskommelsen som man någonsin har lyckats med på miljöområdet. Att fasa ut frioner som förstör ozonskiktet. Förstörs ozonskiktet ökar risken kraftigt för hudcancer, särskilt i områden som ligger nära polerna. Där gick Sverige före. Vi valde att gå före och ställa krav på utfasning av frioner innan den här internationella överenskommelsen kom på plats. Reaktionerna i många fall även då var det går inte, det finns inte några alternativ, vi måste använda de här kylmedlen, de andra är sämre. Sen visade det sig att omställningen var mycket enklare än vad man trodde och det gav en konkurrensfördel för man hade redan produkterna klara när resten av världen började ställa om. Och ändå, trots att vi ser det här gång efter gång efter gång i historien, så tror vi fortfarande varje gång att det är svårt. När vi tittar under 2000-talet, jag tror att det var 2004, som vi införde en skatt på villaolja. Jag satt i tv då, kommer jag ihåg, en tv-debatt där de började inslaget med att visa en film med en äldre dam som satt och matade sin 200 år gamla vedspis med pinnar för att visa hur man skulle bli tvungen att leva om den här skatten genomfördes. Man påstod att pensionärerna skulle frysa ihjäl och även den gången att inga människor skulle kunna bo kvar på landsbygden. Skatten höjdes. Efter 3 år hade utsläppen av växthusgaser från villaolja minskat med 60%. Och det berodde ju då inte heller den gången på vare sig att alla pensionärer hade frusit ihjäl eller att ingen längre bodde på landet. Utan det berodde på att man hade bytt uppvärmningssystem. När man gjorde det så skapade det också väldigt många jobb. Både i skogsindustrin när det gäller att producera biobränslen som pellets eller flis. Men också inom olika teknikbranscher som sålde olika lösningar för att man skulle kunna få ner energianvändningen. Och också en hel del bergvärmeinstallationer, luftvärmepumpar och så vidare. Samtidigt som man minskade utsläppen från villaolja så minskade man också elanvändningen för att man passade på att göra olika typer av energieffektiviserande investeringar i sina hem. Och jag kan ge hur många exempel som helst egentligen på att det har visat sig att vara mycket enklare att ställa om än vad vi tror när vi står inför det här beslutet. Och jag kan ha stor förståelse för att man känner sig väldigt stressad när någonting kommer väldigt hastigt på som stör ens vardagliga rutiner eller som tvingar en att man måste göra en aktiv handling i ett fullt upp redan stressat liv. Jag har jättestor förståelse för det. Och man lever med ganska små ekonomiska marginaler och man tänker att den där skattehöjningen på flyget den kommer att drabba mig och kommer jag att ha råd längre att göra det som jag är van vid att tycka att jag har råd att göra. Men om man tittar på
effekterna i praktiken, så brukar det snarare handla om att man får effektiviseringar som gör att den där kostnadsökningen, den kan man ganska snart bli av med. Titta på bilarna till exempel. För även om vi har bensinskatter som är relativt höga, så har ju också effektiviteten i bilmotorerna ökat, vilket gör att man faktiskt kommer längre. Man kommer alltså fler mil för samma peng än vad man gjorde förut, trots att skatten är högre. Och då kan man ju diskutera om det här har drabbat någon på vägen. Ja, det är säkert så att det finns en del människor som har fått ökade kostnader på vägen. Så kan det vara. Och då får man göra vad man kan ifrån politiskt håll för att man ska fördela resurserna i samhället på ett mer rättvist sätt, så att människor som har väldigt små ekonomiska marginaler kan klara sig ändå. Men jag tror inte på att man ska avstå från att genomföra den här typen av insatser. Därför att jag är helt övertygad om att den effektivisering som det leder till, den leder också till ökad konkurrenskraft. Och om vi tittar idag på vad som händer i världen, så ser vi att frågor som rör inte minst miljömässig hållbarhet, även social hållbarhet, men miljömässig hållbarhet och klimatfrågor, de kommer högre och högre upp på agendan. När man sitter inom OECD och diskuterar vad är de stora hoten mot ekonomin i världen, så kommer klimatfrågan som en av de allra högsta. Därför att man bedömer att det här innebär en enorm ekonomisk risk för planeten. Man har de här internationella överenskommelserna nu senast i Parisavtalet, som innebär att alla länder, utom möjligen nu USA, har tagit på sig åtgärder som de ska genomföra för att man ska minska sina utsläpp. Och även om man tittar på USA, så kan man gå in och titta på delstatsnivå och konstatera att på delstatsnivå så sker det enormt mycket. Ska Sverige hänga med i den här utvecklingen? Om vi ska ha produkter som kan konkurrera på en internationell marknad där man ställer högre och högre krav på hållbarhet ur ett miljöperspektiv, då kan vi inte vara rädda för att ta de här stegen. Men däremot så tror jag, för att komma in på det här att miljörörelsen har blivit insläppta i de fina salongerna, så tror jag att vi i mycket större utsträckning måste göra det tillsammans. Och här, om man tittar på 90-talet, så är det en enormt stor förändring i dialogen mellan olika samhällssektorer kring de här frågorna. På 90-talet så var det enormt mycket konfrontation som gällde. Det är det till viss del fortfarande, och det är inget fel i konfrontation. Man kan visst behöva någon som ställer sig på barrikaderna och pekar ut de bovarna som man ser det, och pekar på hur dåligt det funkar där, eller att det här måste stoppas. Och man sätter en båt framför något skepp som ska ta upp olja eller vad det nu är man gör, eller fiska val. Eller så här. Det behövs, det kan absolut behövas. Men jag tror att det huvudsakliga stegen framåt tas bäst genom också att man klarar av att prata med varandra. Och här var det lite grann på 90-talet så här att om det var någon inom miljörörelsen som började jobba inom näringslivet för att driva på liksom inifrån, då sågs man lite som en desertör. Det var lite så faktiskt. Och därför att näringslivet var ju fienden, det stora problemet. De som bara brydde sig om sin profit. Och jag tror att här kan man lära av fackföreningsrörelsen. Därför att fackföreningsrörelsen har ju också gått från, har fortfarande ett visst mått av konfrontation, helt rätt, det ska man ha. Men man har också gått från en situation där man har varit i väldigt stor utsträckning antagonister till att lösa väldigt många frågor också faktiskt i diskussioner och respektfulla förhandlingar. Och här tror jag att den förflyttning som miljörörelsen har gjort under de senaste 20 åren från att ha varit väldigt mycket antagonistisk till att bli mycket mer dialoginriktad, jag tror att den är bra i huvudsak, även om man fortfarande behöver påtryckningar och man behöver dem som också orkar bråka ibland och ta de här svåra konflikterna. Och vi kommer inte vara överens säkerligen mellan de som sätter miljön kanske som det allra högsta och de som också vill titta på de andra aspekterna av hållbarhet eller
är ute efter att man själv ska överleva eller få sina vinster eller få behålla just den här industrin på just den här platsen i all framtid. Man kommer kanske inte alltid att vara överens, men man måste ändå kunna ha en dialog med varandra och prata om hur det här kan göras med minsta möjliga skada. För att det är ju ingen tvekan om att den här omställningen måste ske. Det är ganska många forskare som säger att deras seriösa bedömning är att idag, om vi ska nå det man kallar för tvågradersmålet, det vill säga att temperaturen inte ska stiga med mer än 2 grader från förindustriell nivå, vilket man tror kan komma att orsaka väldigt svåra katastrofer. Vår chans att klara det idag är ungefär 5%. Och det är ett väldigt litet utsläppsutrymme kvar. Om det här nu gäller för alla länder på den här planeten, för det är ju ett gemensamt uppdrag, var står då Sverige i det här? Om man tittar på våra utsläpp inom vårt lands gränser så ligger vi ju väldigt bra till i förhållande till många andra. Vi ligger ganska dåligt till i förhållande till vart vi ska, men de flesta andra ligger ännu sämre till. Vi har till exempel väldigt lite fossilt i vår elproduktion. Vi har ganska lite fossilt i vår värmeproduktion. Vi har en hög andel redan förnybar energi i våra drivmedel. Vi har en god teknisk kunskap. Vi har engagerade människor. Vi har en enormt bra dialog mellan olika samhällssektorer kring de här frågorna. Och många företag som jobbar ihop med både facket och forskningen och ibland även politiken för att man ska kunna ta sig framåt med olika typer av initiativ för att få ner beroendet av fossila bränslen. Så jag skulle säga att Sveriges chans i en värld som ska ställa om till att klara 2-gradersmålet, om vi nu förväntar oss att de politiker som finns runt omkring i världen menar allvar med det de har skrivit på när de var i Paris, och att de menar allvar med att de vill kunna se sina barn i ögonen och berätta att de gjorde sin andel av det här uppdraget som vi har gemensamt allihopa. Då tror jag vi kan, om vi ser till att våga tro på att det är lättare än vad det kan kännas. Och att vi kan se möjligheterna för Sverige jämfört med resten av världen i den här omställningen, så tror jag att vi kan klara det här väldigt bra och komma ut starka i andra änden. Jag satt som ordförande i en analysgrupp som regeringen tillsatte som hette just Grön omställning och konkurrenskraft. Ett av de saker, där satt jag och det var några andra politiska representanter. Sen var det också representanter från näringslivet och det var representanter från civilsamhället och från forskningssidan. Och en av de saker vi gjorde då var att vi satt ner i ett runda bordsamtal med Sveriges tunga industrier. De som har en väldigt stor andel av de stora utsläppen av växthusgaser i Sverige. Och vi gick bordet runt och alla fick prata om sina ambitioner och vad de skulle önska och hur man såg framtiden. Och jag kände att här var attityderna väldigt annorlunda mot för 20 år sedan när jag mötte representanter för samma typer av industrier i olika former av debatter eller diskussioner. Det finns en enorm vilja att vara med i den här förändringen och dra sitt strå till den här stacken och se till att vi får fram produktionsmetoder och produkter som gör att vi kan komma dit vi vill. Sen har vi jättestora utmaningar med vår konsumtion. Jag måste ändå nämna det. Vi pratade här om textilier. Det är ju en sak som har ett väldigt stort ekologiskt fotavtryck. Sverige är ett av de länderna som har högst ekologiskt fotavtryck per person i hela världen på grund av att vi konsumerar så mycket produkter av olika slag. Och det är inte bara teknologi eller textilier, det är också byggmaterial och mycket av det som används i vår svenska tunga industri som orsakar ekologiska fotavtryck. Så att här finns det fortfarande en hel del att göra. Men jag tycker att vi ska våga tro att även där kanske det inte är riktigt så svårt som vi befarar. Tack! Stort tack, Maria. Vilken utmärkt start på dagen och en väldigt bra grund för fortsatta diskussioner. Du pratar ju både om det nationella perspektivet och så utblicken ut mot världen. Och jag tänkte
i förhållande till de mål som finns? Vi har ju svenska miljömål och vi pratar idag samtidigt väldigt mycket om Agenda 2030, alltså de här globala miljömålen. Hur skulle du säga att de här två nivåerna förhåller sig till varandra? Nu är ju det där en fråga som man tror jag håller på att försöka reda ut i politiken. Men Agenda 2030, det inbegriper ju både miljömål och det inbegriper sociala mål och det inbegriper ekonomiska mål. Alltså att man ska ha en hållbar ekonomi, man ska ha en hållbar värld utifrån många sociala aspekter och så ett antal olika miljöfrågor. Och jag ser det så att de svenska miljömålen, de kan man använda som ett arbete för att klara av den ekologiska sidan av Agenda 2030. Men en del av miljömålen skulle behöva så här, socialiseras. Alltså de skulle behöva göras till mer sociala mål också. För vissa av de här sakerna går väldigt mycket in i varandra. Ta ett miljömål som vi har som heter god bebyggd miljö till exempel. Då har man ju tagit upp i miljömålen som har tagit upp aspekter som rör miljön. Men det finns ju enormt många sociala aspekter när det gäller boende. Så det målet skulle behövas göras om så att det blev en integration av sociala och ekologiska mål. Och det där bör man kolla igenom även de andra miljömålen, i vilka fall det finns anledning att man ska göra en integration. Och det är en av de bästa grejerna med Agenda 2030, just att man ska integrera alla de här sakerna. Jag tänkte på också det här du beskrev om det initiala motståndet som ofta finns inför olika åtgärder som har med miljöanpassning att göra, omställning och så. Och det handlar ju om den här kortsiktiga uppoffringen eller omställningen kontra den långsiktiga vinsten. Hur ska... Nu har du lämnat politiken, men politikens uppgift här att liksom åskådliggöra det här och liksom göra det här tydligt kring den långsiktiga vinsten. Hur bra tycker du att man är på det generellt? Jag tror att det bästa man kan göra, det är faktiskt att se till att det som är bra långsiktigt också blir lönsamt kortsiktigt. Mm. Det håller de flesta med om på ett fullt teoretiskt plan. Sen när man börjar gå in och höja miljöskatter så är stödet inte alls lika stort. Men det är alltså det jag menar. Höj miljöskatterna, se till alltså att det blir lönsamt att göra det som är långsiktigt bra. Och se till att det kostar att göra det som är långsiktigt dåligt. Du pratade ju också om att dialogklimatet generellt har förändrats till det bättre. Det var ju positivt att höra. Annars kan man ju ofta känna att dialogen idag är ganska så där polariserad. Men du pekade ändå på att det finns en bättre dialog mellan olika sektorer. Om man ser de olika samhällssektorer som är omfattas, eller det gör vi ju alla i den här omställningen. Vilka är det som drar idag och vilka är det som har hamnat lite på efterkälken? Ja, det där är en ganska svår fråga tycker jag. Politiken blir ju ganska ofta anklagad för att ha tagit ett steg tillbaks medan man säger att näringslivet tar många steg framåt. Det är på ett sätt sant. Därför att det finns många inom näringslivet som har tagit initiativ på det här området och drivit utvecklingen flera steg framåt. En del har gjort det med politiskt stöd, ska man säga. En del sådana här forsknings- och utvecklingsprojekt som man drar igång inom näringslivet har ju också stöd ifrån skattemedel eller från staten. Och fortfarande skulle jag ändå säga, trots det förbättrade dialogklimatet, så skulle jag ändå säga att det är en väldigt stark skepsis ifrån näringslivets sida mot politik överhuvudtaget på det här området. Det är säkert inte 100% sant, men det är nog åtminstone 90% sant att näringslivet har varit emot alla miljöskatter som har införts eller höjts. Man har också varit emot alla miljöregleringar som har införts, som har inneburit skärpta krav. Och det gäller tyvärr i väldigt stor utsträckning fortfarande. Trots att man har sett att det har faktiskt inte alls blivit så svårt. Nu senast hade vi...